God morgon, god morgon. God morgon. Ska du vara med? Vi har varit vakna ett tag. Nelly har varit vaken typ halva natten som vanligt. Noah vaknade vid 5. Så vi väntar på att BVC ska komma nu, för de kommer vid 8:30. Klockan är typ 7:15. Disken? Nej, pappa är i duschen. Så att de kommer snart komma hit. Jag håller på att hänga lite tvätt, för vi håller på att tvätta massa nu. Jag har knappt några kläder som jag kan ha, så att jag måste liksom tvätta mina kläder. Så jag har städat typ hela torkställningen. Oj. Nelly ligger och sover i sängen. Noah busar runt som vanligt. Ska vi läsa den? Den här boken fick ju du av Adam och Selma igår. Ja. Räkna med hajar. 1. Jättestor haj. Och där är en tropisk zebrahaj. 2 styckna. 1, 2. Och 4 styckna trollhajar i djuphavet. Slut. Vi väntar bara på att se, får vi se vad de säger. Noah råkade typ sätta sig på Nelly i morse. Så jag blev jätteledsen nyss. Det gick ju bra. Allting. Jag tror i alla fall att allting gick bra. Alltså han satte sig på huvudet på henne lite. Ja, men nej, de ska vi inte ha. Så att jag blev verkligen jätteledsen. Det gick ju bra. Han blev också, han såg att jag blev ledsen, så att han förstod att han gjorde fel. Och det tycker jag också är så himla jobbigt liksom. Alltså, att han förstår ju så mycket. Så att, ja, nej, men jag blev bara ledsen för allting. Men det gick ju bra. Och BVC kommer hit idag, så att jag kan ändå liksom prata med henne om det och sådär. Ja, det är väldigt, men du. Tokunge. Tack. Snällt. Så att vi ska bara leka lite nu innan de kommer, tänkte jag. Sen i eftermiddag så kommer ju pappa, Bella, Simon och Johanna hit och fira mig. Ja, så då kommer de och fira mig, så det blir kalas idag igen med lite fika och sånt där. Vi ska försöka få tillbaka lite rutiner för honom, tänker jag. Han är liksom redan trött eftersom att han gick upp 5. Det ska jag också prata med henne på BVC om, liksom, för att han... Alltså, han sover inte längre. Igår gick vi och la honom 6 bara för att han var så jäkla trött igår. Det går inte att hålla han vaken då liksom. Så att jag vet inte hur vi ska kunna få någon rutin på det här. Men vi får väl se. Det går väl säkert på något sätt. Så jag tänkte, när hon ändå är här, så ska jag ändå ta och rådfråga om det. Får vi se om hon har gått upp någonting i vikt också, Nelsan. Oj! Så att jag hoppas det. Hon hade gått upp 40 gram från en dag nyss. Igår vägde hon 3340. BVC har varit här nu i alla fall. Vi har fått hem ett paket från Apotea. Vi ska öppna nu. Vi ska visa vad det är i. Ska nog hjälpa. Oh. Massa våtservetter. 6 stycken sådana här köpte vi. Det var typ 6 för någonting. Men de kom i sån här förpackning istället för den gamla som vi har nu. Så 6 stycken av bra. 6 stycken av sådana. 3 stycken ibuprofen. Heter det så? Ja, typ Ipren i alla fall. Och sen en paket. Ett paket Novalucol. Och 3 stycken Pamol som är som Alvedon. Ja, kolla, vi ska bara stänga här. Där kan vi inte kolla. Var det slut nu? Nej, du behöver inte öppna. Nej. Nej, men, var det slut? Ja. Det gick i alla fall jättebra när hon var här från BVC. Nelly har gått upp 80 gram sen igår. Så hon väger nu 3420, så hon har gått upp till födelse, eller över födelsevikten också, för hennes födelsevikt var ju 3408. Så att nu har hon gått upp över det i alla fall, så det känns jätteskönt.
att det går bra med amningen och så. Så vi ska tillbaka nästa vecka. Mm. Nej, men du behövde ju inte göra så. Det är mammas tabletter. Ja. Men de får inte nog äta. Det är mammas. Kan du hjälpa mamma att lägga i alla båtservetter här nu då? Och plopp, nämen. Och plopp. Vi ska fixa lite päron till dig också. Päron? Ja, päron. Kan du säga päron? Kan du sitta? Här. Och den kan du ligga där. Bra. Så nu ska vi bara äta lite päron här nu då. Och bara mysa en liten stund. Sen tror jag nästan att Noah får gå och lägga sig. Vi får försöka med det i alla fall. Men han får lite päron och sen får vi försöka lägga honom. Mm. Ja, där har du våtservetterna. Skulle du visa att du skulle att vi har köpt våtservetter? Mm. Jättefina är de. Noah vägrade sova, så klockan är typ 9:15 nu. Jag tänkte att vi snart skulle börja med maten då, så att han får sova efter maten istället. Förhoppningsvis blir det bättre. Allting har blivit jättestressigt, klockan är 3 ungefär. Vi sov i 2,5 timmar med Noah. Jätteskönt, verkligen. Ja, och så där gör du, ja. Ja. De kommer i alla fall snart. Linus och handla lite dricka inför kalaset då, för att jag glömde ju att jag skulle ha gjort eller köpt mer. Så han fick panik och handla. Lilla syster ligger och sover. Jag måste väcka henne snart så att hon får lite mat. Jag ska även byta en bajsblöja på Noah och så sätta på honom byxor och sen kommer de, så måste jag väcka henne. Så jag ska försöka hinna i alla fall att byta blöja på honom nu och sen mata henne. Så att det är klart. Ja. Vi kör på det. God morgon på er. Idag så är det faktiskt den 5 augusti istället. Jag filmade inget mer igår. Det blev så mycket, jag kan prata mer om det sen. Jag är ensam med barnen nu och har varit hela natten och morgonen liksom. Så att Nelly ligger och sover på soffan. Jag har bokat tid för vaccin för corona nu då. För det får man ju göra när man ammar. Det var ingen risk så överhuvudtaget. Så att jag ska snart ner och vaccinera mig första dosen. Oj. Har du fastnat någonting under foten? Tack, tack. Så mormor kommer att hjälpa mig. Vi ska ta vagnen ner till vårdcentralen. Så får hon ha barnen utanför i vagnen bara. Jättesmidigt. Så att vi ska i alla fall ut nu. Jag ska sätta mig och mata Nelly. Och jag ska klä på henne. Och Noah ska... Åh, bra killen. Släckte du? Så att det är det som vi ska göra nu. Vi kan prata lite mer... Sen om planerna idag och sådär. Men vi måste i alla fall bege oss nu till vårdcentralen. Så jag måste fixa i ordning oss. Det är lite stressigt med Nelly. Noah är redan klar, för han fick säga tidigt i morse medan hon sov liksom. Så att jag inte skulle behöva krångla med det samtidigt som Nelly ska ha grejer och Noah samtidigt. Alltså det blir bara kaos. Så att vi ska i alla fall ta och gå nu till vårdcentralen. Vi måste pumpa däcken också på vagnen för att de håller på att ge sig totalt. Nu så har jag tagit första sprutan. Det gick ju väldigt, väldigt fort. Alltså shit vad fort det gick. Vi snabbade oss typ ner för att jag var så jävla stressad. Alltså det gick inte att pumpa däcken på vagnen. Och fan. Men nu så är vi hemma i alla fall. Håller på att svettas ihjäl. Noah håller på att röja i sitt kök. Jag har plockat undan lite så här rester som har typ nästan mugglat i kylskåpet. Och sånt där. Så nu ska vi snart steka på lite blodpudding tänkte jag. Så jag är på att tina den nu. Och sen ska vi äta. Nelly ligger fortfarande och sover. Ja, hon sover i vagnen nu då. Så då kan vi röja lite, jag och Noah bara. Nu så ska vi äta blodpudding. Nelly ligger fortfarande och sover i vagnen. Så vi kan sitta här och äta lite nu i lugn och ro. Varför tog jag med mig den här när jag skulle ta med mig gaffeln? Herregud. Hjärnan är inte alltid på topp. Klockan är i alla fall bara 11:15. Så han får gå och lägga sig efter det. Det går verkligen superbra att ha båda barnen själv. Alltså jag är så himla stolt över mig själv faktiskt. Att jag fixar det här och att jag klarar av det. Att vara själv med två småbarn. Noah somnade precis. Och Nelly sover fortfarande i vagnen. Men hon börjar vakna lite nu. Så att jag ska
gå på toa och sen ska jag ta upp henne och mata henne lite. Och sen förhoppningsvis vill hon somna om så att vi kan gå och lägga oss och vila en stund. God morgon på er. Idag så är det ju faktiskt torsdag, eller det är fredag kanske, den 6 augusti. Alltså det går inget bra för mig att vlogga nu. Det är så mycket. Alltså jag har ju Noah och Nelly själv och jag känner bara att jag spenderar så, eller alltså jag vill lägga all min tid på dem. Det är liksom, alltså jag hinner inte med någonting ens. Jag hinner ju knappt svara i telefonen för det är någon som ringer. Alltså ingenting. Det finns liksom inte tid till det. Så att, ja, vi får se ifall den här delen av vloggen blir bättre än det som har varit i alla fall. Jag ska försöka vlogga idag också då. Så vi får väl se hur det går. Nelly ligger och sover i sängen. Noah sitter och leker med klossarna där bakom. Vi ska precis äta frukost nu. Klockan är väl typ 7:30 snart. Men han såg klossarna så han vill inte äta nu. Jag har sovit skitdåligt i natt. Vi gick och la oss typ vid 9:30, jag och Nelly. Men det gick liksom inte att somna. Hon somnade aldrig om. Så att vi kanske somnade om vid typ 1 någon gång. Och sen så vaknade Noah 2 gånger och sprang upp till mig 2 gånger. Så att jag var tvungen att lägga om honom. Så att jag inte sovit många timmar alls. Men idag så vaknade han typ 6 istället. Han hade sovit mycket, mycket längre om... Ja, alltså allting bara bökade på morgonen. Så att det, alltså annars hade han sovit om. Oj, vilket högt! Du är duktig! Så att, ja. Jag är jätte, jätte trött idag i alla fall. Och fryser. Och så när jag har ont i armen efter sprutan. Det är jätteont. Oj. Tommy kommer i alla fall att hälsa på nu på förmiddagen sen. Och sen får vi se vad som händer på eftermiddagen. Ska försöka ta en promenad eller någonting sånt. Så vi i alla fall kommer ut. Jag ska bara duscha också. Jag försöker göra det med 2 barn. Det är inte så himla enkelt. Vi får väl se hur jag löser den situationen. Det blir första gången jag ska duscha med 2 stycken. Så vi får väl se. Någonting borde det ju, eller borde ju gå i alla fall. Eller? Det är inte så svårt. Men nu måste jag i alla fall äta frukost. Jag är ashungrig, men han verkar ju inte alls bry sig om att han är hungrig. Idag så känner jag mig inte helt hundra alltså. Jag bröt ihop nyss lite. Oj! Oj! Ja men alltså... Idag är bara en jobbig dag. Jag är bara ledsen för att vara själv. Ja, allting sånt. Det där... Har du yoghurt, Noah? Det känns liksom inte som att jag hinner med Noah någonting. Och det är det som gör mig liksom ledsen. Men vi ska försöka ta oss ut sen, tänkte jag i alla fall. Eller någonting. Vi ska i alla fall försöka ha kul nu på eftermiddagen. Så jag ska svälja min gråt. Kolla här då. Puffar. Och sen så får vi liksom ta tag i det här igen. Försöka må bra. Jag har liksom kommit på mat nu vad vi ska göra ikväll. Det blir korv med bröd. Som vanligt ungefär. Vi får väl se vad som händer. Vi ska få äta mellis nu. Jag är jättehungrig. Det blir så här ibland. Nej alltså. Idag har väl sömnen tagit över mycket av mitt mående liksom. Alltså jag är så jävla trött. Banka, banka. Oj, försiktigt med vattnet. Så det är väl därför jag gråter lite. För att det liksom, allting blir bara så himla mycket på en gång. Mycket när man inte får sova någonting. Oj. Men nu så ska vi försöka ha en bra dag. Vi får se hur mycket jag orkar filma faktiskt. Men jag ska försöka prata med er sen ikväll när barnen har somnat. Vad gör du där inne? Akta så du inte ramlar ner där. Ja, men det är kycklingen. Den får stå där till påsk. Ja, vi ska inte ha kycklingen, nej. Ja, du satt ju där inne.
gjorde jag? Hej på er. Det var dammsugaren, ja. Ja. Vi ska dammsuga snart. Jag skulle förklara lite i den här videon vad som hände mellan mig och Linus och sånt där. Men alltså, det finns inte så mycket jag kan säga. Alltså, jag vill inte säga så mycket angående allt det där. Det enda jag kan säga är att jag har haft barnen själv nu. Varför har jag oboj där? Jag har haft barnen själv nu i en vecka och det känns jättebra. Alltså allting rullar på, det flyter på, vi myser, vi har det trevligt. Nästa vecka börjar ju Noah förskolan också. Ja, så allting flyter liksom på. Vi själva, jag kommer förmodligen bli ensamstående på heltid. Jag tror Linus kommer flytta snart. Men vi klarar oss jättebra. Så det var det jag ville avsluta den här videon med. Alltså det är jättemånga dagar efter. Men så är det. Är du försiktig med lilla syster där nu? Ja, duktig. Ja. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera så syns vi igen i nästa. Ha det så bra. Hejdå.